Jag är nog den som har den allra vackraste vägen till jobbet. Jag bor i Sverige och arbetar i Danmark. Till råga på allt så arbetar jag ju faktiskt med 5 nordiska länder. Speciellt med att föra ut den nordiska kulturen utanför Norden. Nu har vi ju Köpenhamn som kulturstad 96. Och där man konstant blir påmind. Man kan inte undgå att det är någonting som sker här. Hur ska jag bland all denna talang som finns bland bildkonstnärer i Norden välja en? Ganska snabbt så kom jag fram till att det borde vara en fotograf. En dansk fotograf som har verkat länge, som började fotografera när han var bara 18 år gammal. Och som har hållit på hela livet. Han heter keld Helmer-petersen. Och han är nu 75 år. Hans fotografi är verkligen av världsklass. När jag har talat med fotografer i Danmark och i Sverige så säger de Helmer-petersen, det betyder balans, harmoni och skönhet. Mm. Det är rart att höra. Det tycker jag måske också själv, det jag har strätt efter. Jag blir någon gång kallt formalist, och det är väl också till en viss grad. Men jag kan gott lide att isolera ting och saker från omgivelserna och skabe billeder ud af disse isolerede situationer, disse isolerede føremål. Jeg tror, fotografer har måske den evne, eller har opdyrket den evne, frem for andre billedkunstnere. Fordi de altid kigger i en søger, så har de opøvet evnen til at indramme føremålen, ikke? Og indramme deres omgivelser. Og det giver en særlig måde at se på, og i mit tilfælde måske særligt todimensionelt. Jeg har tit spurgt mig selv, hvorfor man ser tingene så meget i et plan. Det har jeg en tilbøjelighed til. Og der var engang en mand, der sagde, det er fordi, du kun bruger det ene øje. Jeg sagde, det kan da godt være, at der er noget med det at gøre. Fordi jeg har en let skælen, du ved, og når jeg ser, så ser jeg faktisk kun med det venstre øje. Og det giver måske en tilbøjelighed til, at man ser mere i et plan, end man ser rumligt. Fordi jeg vil tro, at omtrent 80% af mine billeder, de fungerer bedst som billeder, der taget, ligger i et plan. Här är även bilder ifrån USA. Chicago. Från Chicago, ja. Det där var särskilt spännande i Chicago, det var den här hvide himmel uden molnen. Du hade den här fullständigt jävne gråhvide himmel som i sig själv var en perfekt bakgrund för silhuettfotografering. Så det var i sig själv en inspiration. Den videreførte sig, da jeg kom tilbage til København nede i Frihavnen. Jeg har taget utrolig mange billeder af nede i Københavns Frihavn igennem årene. Tyvärr er jo alle disse pragtfulde kraner nu nedrivende og findes ikke mere. Tycker du fortfarande det er lika spændende at fånga dine objekt? Ja, det kan jeg tro, jeg gør. For eksempel sådan en sak som den der, som findes lige her udenfor. Ja. Her i lægenheden, hva? Berätta. 2 lorter og så porcelænsknapper i sommersolen. Det henter bare en ganske kort periode. En måned, så kommer solen ind og kaster det billede der. Det er utroligt skønt. Altså, roen i dine bilder har altid fascineret mig. Kan vi titta på flere? Ja. Den kender du sikkert fra bogen. Ja, det gør jeg. Forsiden fra bogen. For mig er det väldigt spændende, når man ser, det her er et fönster. Det har funnits i en byggnad, som antagligen man har som en fabrik eller något sånt där. Det var det gamle gasverk, Østre Gasverk, her i København. Og sen så den slakket i håbet hver eneste fönster. Og hvert ting er blevet til et billede for sig.
Precis. Så du har faktiskt en hel... För mig var det så här va, att jag omedelbart såg en lantman som gick från sitt fält. Det ser nästan ut som en Van Gogh det där. Yeah. Där vilar en lama. Mm. Det där är en sån där bysantinsk ängel för mig ungefär. Ja, det finns mycket intressanta bilder. Ja. Overalt. Till exempel det där ser ju ut som Don Quixote. Ja, en Giacometti kanske. Ja, det också. Och där tycker jag det ser ut som en sovande Sancho Panza. Ja, ja. Det finns många tolkningsmöjligheter. Det är just det där fascinerande. Disse konstverker som uppstår ut av ingenting, ikke? Og som ja. Tillfälligheten skaper. Det är alltid så djupt fascinerande. Den tilltalar mig mycket. Men sen har du också bilder. Ja. Som den här. Genbrugspap. Som jag syns färgmässigt var så fin. Det är på något sätt en upphöjning av det absolut sista vi tänker på. Ja, det kan man säga. Kan vi titta på några fler av färgbilderna? Ja. Den här till exempel. Den vet du tycker mycket om. Den tycker jag mycket om. Ja. Jag älskar gult. Den här bilden är otroligt intressant. Därför att det är också någonting. Det har hänt någonting. Det har funnits ett meddelande eller något sånt ja. Där. Och då undrar man, vad stod det egentligen där innan det blev upphöjt? Ja, just det. Ett abstrakt. Det kallade någon konstnär, de kallade för decollage. Alltså en collage där är rivit och som ja. Blir till något annorlunda igen. Ikke? Det blir till en ny collage. De kallade dem för decollage. Decollage. Den är mycket, mycket fin. Du vet att jag ska välja en av dina bilder. Ja, det är trevligt. Och det är det uppdrag jag har fått. Mm. Och jag tror nog att det är de här två bilderna jag skulle vilja välja. Emellan. Och det är mycket svårt. Det är svårt, de är ju så olika. Det ena är färg, det andra är svart-vitt, det ena är en collage och det andra är ju grafik, om du vill. Det ja. Höger grad kanske. Det kan kanske bli svårt. Med tanke på att det är också andra människor som ska få njuta av det här i konstverket i framtiden, så är det kanske så att jag skulle vilja ge dem fantasin som finns i de glasrutorna. Vad kostar det? Hur många pengar du har till det? Du får säga vad. Det ska kosta 4000. Ja men det kan jag klara. Ja, du klarar det. Det var hyggligt. Det är ett verkligt privilegium att få köpa den. Du är välkommen, Melissa. Tack ska du ha. Det var trevligt. Det gäller att kolla synen för 1996. För ögat ska nämligen ha sitt också på det nya året.